Lalle med Stars Align i morgonpasset i Petri. Det är Martina och Kodjo och Hanna som är här. Det är nu ska vi se här. I Singapore så har de haft ett maraton. Häromdagen bara, tror jag. Och vinnaren blev Tam Chua Pu. Grattis, Pu. Det är starkt jobbat, det är långt alltså. Ja. En lång springning. Och han var så snabb så att alla blev så här: wow, gud, han är ju oerhörd. Och arrangörer och alla bara, det här är så imponerande. Vadå, hur snabb var han? För han kom långt före sina konkurrenter. Ja, det framgår inte här, men han var snabb. Sen visade sig att han hade fuskat. Nej, tog en taxi. Det gjorde jag på Coopers test. Ja, alltså, nej. Men han hade tagit en genväg. Han hade bara sprungit 6 av loppets totala 42 kilometer innan han gav upp. Va? På grund av sitt onda knä. Ja. Han bara, aj, mitt knä, nej. Oh, det här kommer inte att gå. 6 kilometer? Ja, och då fick han så ont i knät. Och då tog han en genväg rakt in i mål. Och då var de så här, wow, oj vad snabb, oerhört, grattis. Sen bara, nej vänta, det här kan inte stämma. Så då upptäckte de att han inte hade passerat loppets alla kontrollpunkter. Och efter det så upptäckte man att Tam Chua Pu har fuskat även i de 2 senaste maratonloppen som men han har ställt upp i. Han har inte läst den här boken Born to Run. Nej, i det senaste så gav han upp halvvägs och lyftade med bil till målgången. Men puh! Jag känner igen mig så mycket i den här killen. Det är ändå så fantastiskt. Han är maratonlöpare. Han ställer upp i lopp efter lopp. Men det är så här, au, mitt knä! Jag tar den här korta vägen. Jag gillar att det måste vara okej. Att han aldrig ens har lyckats utan bara fuskat sig genom maraton efter maraton. Det är fel. Men gud, en sån här person alltså. Det gillar Pus ambitionsnivå. Det är någonting med att vara så här. Jag kan tänka mig att han är så här. Han ser sig själv som maratonlöpare. Nej, stopp. Alla grejer. Och jag säger, jag älskar att springa maraton. Han har ställt upp i lopp efter lopp. Han kanske åker runt världen, en del gör ju det. Han kanske som Forrest Gump och blev inspirerad. Han bara, jag ska fan springa tills jag inte pallar någon mer. Och så fuskar han i varenda lopp. Men 6 kilometer är ändå bra. Han har provat ut de perfekta löparskorna. Ja! Man har en liten kamera som filmar exakt var på skon som foten liksom trycker. Han har säkert så bra grejer. Ja, senaste. Ja, kanske lite visst. Spons som man får. Ja, säkert. Han är ju duktig. Står det en sån här vindtunnel? I can only do the test for 1 minute, okay? Okay, this is the weird part of the test. Taxi! Well, we can see here that your feet landed evenly when you were getting into the taxi, but your heel was a bit up getting out of the taxi, so we're adding some extra cushion in your heel just so we have an even step in and out of the taxi. Thank you. Perfect! Taxi! Oh, this feels a lot better, okay? Älskar Tom. Underbar. Alltså, Linda, min bästa vän, hon har ju börjat springa på riktigt. Alltså, hon har läst den här boken om ett... Ja, just det. Som jag vet inte om jag pratat om det förut. Jag tror den heter Born to Run. Om ett folk... Ja, jag vet inte var. Men som liksom, om de ska någonstans, då springer de. Mm. Och den har typ förändrat hennes liv. Hon är ju väldigt lättpåverkad. Hon läste ju någon bok om att sluta snusa också. Då slutar hon snusa. Jaha. I ett år. Ja, inga problem överhuvudtaget. Men sen börjar hon igen för att det var så tråkigt. Ja, okej. Okay. Men den här boken, då liksom där vi bodde, där hon bor, så finns det en liten sjö. Då springer hon runt sjön. Och så bara, hade jag sprungit runt där sjön hade jag varit glad och nöjd med mig själv. Men då blir hon så här. Ja, vad stod det nu i Born to Run? Nej, jag tar ett varv till. Oj, gud. Ja, det är ju inte klokt. Det är inte klokt. Man kan ju bli inspirerad, men att också vara så här, nej men jag börjar. Jag har en idé. Får jag fråga hur din smoothie smakar? Du ser inte glad ut. Behövde du något sött? Kanske lite socker? Var den ingen god? Det var som en smaka. Nej, men den smakade ju gott. Har ni testat? Men den är slämmig. Jag tycker inte att det är något fel på den här. Ska det vara så här? Den du är så såg slämmig. Ju äcklad ut. Ja, men jag tror att det är bananen. Kanske lite äpple för att balansera upp bananens. Okej, okay, den är lite bananslämmig, men det är god smak. Ja, den var ju god. Jag ser ansiktet. Ja. Gud, du såg verkligen provocerad. Den är som... Det är som... Någonting som är slämmigt. Något ljus. Och, ja. Det
ett djurspott. Som kamel, som en kamelloska i min mun. Ja. Det är kanske det vi ska kalla smoothie. Kamelloska. Kodjos kamelloska. Kodjos kamelloska, frukostspecial. Oh, välkommen till Musikhjälpen. Vad roligt. Nu vet du hur det känns. Den där minen var ju priceless faktiskt. Bra. Två jädra besviken. Tur att det finns mackor också. Jag tänkte ju till. Jag vet ju hur en smoothie kan göra en besviken på morgonen. Ja. Och Hanna blev ju redan jättebesviken när du började plocka upp din frukost. Och det visade sig att det bara var nyttiga grejer. Jag vet. Hanna bara... Banan! Vad är det här? Protein shakes. Jag köpte vanliga proteinfria shakes också. För jag tänkte att det är inte alla som är hurtbullar i den här redaktionen. Jag kan hellre ta en sån proteingrej än det där. Som, det var ju någonting med... Men det är ju konsistensen. Ja, jo, jag har provat. Jag tycker att den? Nej, det är bra. Den är din. Du får den. Men alltså, snälla, jag har ju bara druckit en klunk, två. Ja, men jag ska... Den är inte skadad, den är inte kontaminerad. Men jag ska göra utan slemmig banan. Jag ska använda äpple och grejer i min. Alltså, det här är ju jättetråkigt att höra. Men då vill jag smaka på den istället, för jag tror det är bananen. Vill du ha min, Martina? Varför inte det? För att du har ju sagt att det är som en kamelloska i munnen. Du har ju sålt in den sämst i universum. Sämst i min mun, Till alla telefonförsäljare ute, använd inte kamelloska i munnen-metoden. Style of I med Kids i morgonpasset i P3. Det är lite grann sista rycket nu för vårat dockhus. Vi ska liksom bara ställa i ordning allting. Mm. Och sedan skicka ner det till Göteborg för att det ska auktioneras ut i Musikhjälpen. Mm. Det kommer att starta på 5000 spänn för att Robert Brunette ville så gärna ha det. Så han bara, jag börjar budningen med 5000. Det var mycket bra jobbat av honom. Och nu har vi också då till slut fått in ström. Så nu kan vi tända alla lamporna. Det blir så fantastiskt. Det kommer att bli jättefint. Så att håll ögonen öppna efter dockhuset under Musikhjälpen veckan. Kan bara säga. Word. Kan bara säga. Jag har tänkt mycket på dockhuset. Jag låg och tänkte igår på om man skulle liksom öka dess värde på något sätt. Att man verkligen får in typ så att vi kan komma hem och leka hos folk. Nej, men så tänkte jag också att det inte är någon bra idé. Tänkte, det var många tankar samtidigt. Mm. Du tänkte fram och tillbaka. Fram och tillbaka. Mycket. I nuläget så är det själva dockhuset med inredning som är det. Till salu. Precis. Ja. Jag vill ta upp en sak som Expressen skriver om. Det finns en alpin skidåkare som heter Lara Gut. Vart i helskotta kan hon vara? Schweiz kanske? Ja, Schweiz. Hon är ett av Schweiz stora hopp inför OS i Sochi nästa år. Mm. Hon har vunnit silver i VM i Val d'Isère i superkombination. Hon har kommit på andra plats i störtlopps junior VM. Hon har varit med i 3 världsmästerskap och fått 3 medaljer och 7 säsonger i världskuppen och 12 pallplatser, 6 vinster. Hon är en duktig skidåkare. Tyvärr så är hon också jättesnygg. Hon är otroligt vacker. Fan också. Och då är det en tidning, en tabloid i Schweiz som heter Blick. Som varenda gång de skriver om Lara Gut så kallar de henne för skidbaben. Åh, vad tråkigt. Skidbabe, så fort de ska rapportera någonting om henne och hennes framgångar och hennes sportutövande så kallar de henne skidbabe. Nu har hon gått ut på Twitter och skrivit: kan ni snälla sluta kalla mig babe? Word sister. Så här skriver hon: kan ni snälla sluta kalla mig skidbabe? Jag är varken en babe eller en prinsessa. Tack på förhand. Och då fick hon en Twitter-skitstorm. Gjorde hon? Nej, men då hade man ju tänkt så här, hej chefredaktören, det här med att vi alltid kallar Lara Gut skidbabe, kanske skippa det där och börja fokusera på hennes idrottsliga prestationer istället. Nej, det tycker jag inte, säger chefredaktören. Istället startar vi en omröstning på vår hemsida där folk då kan få rösta och rösta om vad de vill fortsätta höra om Lara Gut. Alltså, det här är så respektlöst. Ja, det är så äckligt. Det är så äckligt. Jag blir så, alltså, när man gör en sån här grej, jag tänker så här, det kanske inte är illa ment liksom. De tycker hon är snygg och då liksom lägger de till det och det är ju, ja, jag vet inte.
det är ju otroligt förminskande eftersom hon i första hand är skidåkare och ett av de stora OS-hoppen, och att de kanske skulle skriva om det. Men är det någon som säger så här, du vänta, jag vill inte bli kallad det här. Kan du kallar inte mina manliga kollegor för det, och jag vill inte ha den uppmärksamheten. Då skulle man kunna tänka sig att de bara så här, ja, nej, förlåt. Ja. Nej det. Nej, då röstar man. Nej, det är jättevidrigt. Nu har de startat en omröstning och där får Blicks läsare själva fälla avgörandet om vad Lara ska kallas i fortsättningen. Jag bara tycker det är så jävla... Det måste vara så tröttsamt för henne också. Ski schätzen noch prinsessin. Siffert, jag ska få se om jag kan tolka det här. Kan du inte översätta sidan? Lära möchte nicht. Hon vill inte längre bli kallad. Det finns ju program man kan använda. Ja, men jag är på väg. Nu ska vi se här vad de säger. Bitte väl en signa. Ja, okej, då skriver jag nej. Nej, skriver jag. Abstimmen. Nu ska vi se. Ja, nej. 68,8%. Det var ju bra. Gå alla in och rösta då, så att hon slipper detta i framtiden. Ja. Blick.ch. Jävla adrettstidning. Ja, det där vet jag fan om vi kommer undan med den uppmaningen, eller? Nej, det kanske man inte gör. Nej, nej. Ta tillbaka det. Ta tillbaka förlåt. Men vi rasar mot hur hon har blivit behandlad. Ja. Och säger inget mer om det. Nej. One Republic med Counting Stars. Vi håller på att testa olika former av smoothies eftersom Hanna fick en chock när hon smakade sin. Men hon är heller inte en van smoothie-drickare. Hon är inte en smoothieist. Och det är ju heller inte jag. Nej, som du påpekade ganska bryskt. Martina, vad vet du om smoothie? Var det jag som sa det verkligen? Ja. Var det inte du? Det blev du som sa det. Okay. Jag minns inte om det var du eller om det var Kodjo. Jag vet inte. Men nu har Kodjo gjort en ny variant. Den var ju mycket godare än den. Med äpple. Vi har ju fått in massa olika tips på smoothies. Ja. Ja, du kan gå och hämta ett glas själv. Dina ben men jag vill där. Smaka på din. Men gud, du bara gå och fylla på. Jag håller på att jobba. Gud, du är så snål med dina egna smoothies. Det finns 2 liter till. Ja. Men i alla fall. Nej, men vi har fått in en massa... Hällde du ut andra då, eller? Nej, jag kompletterade. Jaha! Vaskar inte smoothies. Ah, nej, ja, för det hade ju varit dumt. Och liksom, Även om du hatade den så vill du inte att den ska gå till spillo. Nej. Ja, precis. Kan man hälla i den smoothien i den, min gamla smoothie? Nej, häll inte i den gamla. Snälla så. Du. Vi behöver inte hälla ditt gamla i. Häll den i din mun och sen häll upp den ny. Det kommer inte hända, det kan jag lova. Ray Jepsen med Call Me Maybe. Nu är det dags att lämna över till Petri Nyheter och Joni. Ja, men hallå där. Hallå där. Nu ska det handla en hel del om stormen som drabbar många i Sydsverige. Men vi börjar i Sydafrika. Petri. Han var en av världens mest respekterade ledare och en av världens mest kända politiska fångar. Nelson Mandela, Sydafrikas förra president, är död. I stand here before you, not as a prophet, but as a humble servant of you, the people. Nelson Mandela fängslades 1962 och dömdes 2 år senare till livstidsfängelse. Därefter satt han inlåst i nästan 30 år. Anledningen var hans politiska engagemang i det socialdemokratiska partiet ANC och deras försök att störta nationalistpartiet som var vid makten. Nationalistpartiet som införde apartheid, en rasåtskillnadspolitik som gjorde tydliga skillnader på vita och svarta. När Mandela blev fri från fängelset 1990 fortsatte han kämpa för demokrati i landet och att bekämpa apartheid. Under den kampen belönades han med Nobels fredspris. 1994, 4 år efter att han blev frisläppt, blev Mandela vald till Sydafrikas president. Nelson Mandela blev 95 år gammal och reporter här var Hugo Renius. Och från hela världen kommer nu reaktioner på Nelson Mandelas död. Flera av världens ledare beklagar sorgen och här hemma i Sverige twittrar utrikesminister Carl Bildt om hans storhet och statsminister Fredrik Reinfeldt säger i en kommentar att Mandela var en människa som förändrade världen. Socialdemokraternas partiledare Stefan Löfven säger att Nelson Mandela var en stor förebild för honom. Och nu över till Sverige och ovädret som drabbat oss under natten. Lasse Lindvall, du är härifrån vår trafikredaktion på Sveriges Radio. Hur är läget i trafiken nu?
Jo, just nu så är det ju så att snön driver över vårt land. Och framförallt är det ju då mellersta delen av Götaland och upp över Svealand och södra Norrlands kustland faktiskt. Hudiksvall tror jag är värst just nu. Massor med snö faller där. Det har ju fallit under natten och det har varit trafikproblem framförallt i Småland och Västra Götalands län. Riksväg 40 mellan Borås och Jönköping bland annat har varit problem under hela natten med stillastående långtradare uppåt en 40-45 stycken faktiskt ut med den här sträckan, så att det var svårt att ta sig fram. Mm. Men det är inte heller bara trafikproblem, det finns de som är utan ström också. Varför i helsike kan de inte se till att samma människor år efter år, gång efter gång drabbas av dessa jättestora elavbrott? Vi är faktiskt så trötta på det här så att vi vet inte vad vi ska ta vägen. Så säger en kvinna som P4 Kristianstad pratat med. Och Lasse Lindell, det är alltså en del elproblem. Vet man när de kommer få tillbaka strömmen? Ja, problemet är att man kan inte ge sig ut i det här vädret. Och framförallt inte röja i skogen, kanske träd som har trillat ner över ledningar och sånt. Så att man får nog snällt vänta tills det blir ljust i alla fall så att man kan ge sig ut. Och framförallt kanske att vinden mojnar lite grann. Det blåser fortfarande ganska kraftigt nere i de södra regionerna i Sverige. Tack så mycket. En norsk tonårstjej har blivit skottskadad i Syrien. Den 16-åriga tjejen och hennes syster åkte dit i oktober för att hjälpa rebellerna där. Men hon som är skottskadad måste få vård innan de kan lämna landet. Deras pappa har tidigare sagt att tjejerna hålls kvar där mot sin vilja, men nu säger familjens advokat att de snart kan komma hem. Och nu sport. I hockeyligan tog HV71 tre viktiga poäng i bottenstriden genom 4-3 i mötet med Örebro. HV är ledning från 10:e sekunden och hade 2-0 efter 4 minuter. Men Örebro gav sig inte och hade oavgjort in i sista perioden när Brett Sterling avgjorde. Nästgubben AIK var också på väg mot 3 poäng borta mot Växjö, ledde 3 gånger. Men hemmalaget kvitterade lika många gånger och matchen fick avgöras på straffar där AIK var starkast, målskytt Christian Sandberg. Och Linköping närmar sig slutspelsplats efter tredje raka segern i och med 4-1 hemma mot Brynäs. Sa Janne Rindstig, och fler sportnyheter på Radiosportens sajt. Sture Bergvall, tidigare Thomas Quick, skriver på sin blogg att han är förbjuden att äta med riktiga bestick, tallrikar och glas. Det här rapporterar Dala-Demokraten. Verksamhetschefen på Säters sjukhus bekräftar det här och säger att förbudet är till för personalen och patienternas säkerhet. Och det får sätta punkt för P3 Nyheter 7:30. Vi är tillbaka igen om en halvtimme. Morgonpasset i P3.